första dagen i skolan då. Ja, man presenterade sig själv i klassen liksom. Och då sa ju Erik det att han springer mycket och gillar att springa och så och träna. Läraren frågar ju honom då. Vad springer du milen på? Lite så skämtsam. Ja, och Erik säger ju, ja men 30 minuter. Och jag tänker liksom att varför ljuger han att han springer milen på en halvtimme? Det går väl inte liksom. Alltid frågan om man fick komma. Det behöver du aldrig fråga om, så att det varje gång. Men ändå frågade han nästa gång. Om det var okej att komma. De sista dagarna mellan jul och nyår där så var han här faktiskt varje dag. Jag hade två högbeträningar här då med ju så. Ja, han var hos mig dagen innan, här i den här lägenheten. Och vi hade spelat FIFA då, 22. Sen vet jag att han skulle åkt hem lite tidigare än dagen. För han skulle ju springa det loppet då, dagen efter. Jag var där tidigare än Erik på nyårsafton då, för jag skulle hjälpa till lite med nummerlapp och lite kaffe och lite sånt där. Vi var ute och snitslade banan, sa ni och jag, då kom Erik precis och... Han körde själv i sin bil och jag blev så glad när jag ser honom som jag alltid blev så. Erik hade skaffat någon liten ny frisyr som jag tyckte jag kommenterade lite och... Klappa han lite på huvudet och inte sabotera det hans frisa kanske, men... Jag frågade lite om vad målsättningen var för honom med loppet. Och då sa han att ja, men runt 31,5 hade varit nöjd med på loppet. Ja, han var lite stressad så han skulle gå iväg på toa, han skulle förbereda sig och sådär. Och det var det sista. Han har glömt sätta i den. Det brukar ju låta. Hans liv här i Torsås, det var väl som alla andra ungdomars. Han höll på mycket med idrott och sen var det ju skolan naturligtvis och kompisar. Han var envis när han var liten. Väldigt envis. Ganska jobbig när han växte upp faktiskt. Han var lite gnällig och skulle till och med vinna. När vi hade barnkalas skulle han vinna små lekar som var helt obetydliga. Och bröt ihop när han inte vann. Vi hade ett kalas med en sån här gris man hade på väggen. Och så skulle man ha en bindel för ögonen och sen skulle man sätta dit den här knorren. Och det missade han så han förlorade den tävlingen.
Helt otröstlig var han. Då tänkte jag nog inte på att han hade sån vinnarskalle liksom. Redan då. Och det har jag ju förstått sen. Då var det att han var tvungen att vinna. Och bäst. Och här är Eriks farfars skor som han hade när han sprang. Han var imponerad av de här spikarna. Jag tyckte han var häftigt. Ja, jag har Eriks träningsprogram från första veckan jag började träna honom till. Just långlöpning tar ju många år innan man får utdelning. Erik var ju inte någon löpartalang när han började springa. Absolut inte. I början var jag kraftigt bakåtlutad i löpningen. Och här är Erik Karlsson från Högby IF, nummer 52. Ligger in på 37-43. 36, vi har mycket folk som kommer igen. Jag kommer ihåg hans härliga öppna inställning liksom. Han kände sig lite ny i löpningen när han kom till klubben liksom, och träffade han första gången. Och han frågade väldigt mycket, var väldigt mycket intresserad av hur gör man, vad käkar ni, när käkar ni och liksom. Är ni med nu eller? Full med hår. Såg den igår? Full med hår. Fast nu tror jag att det är video. Ja, det ser ut som det. Han söger ju åt sig så mycket liksom. Den här killen, han lyssnar ju verkligen på vad man säger liksom. Gå dit, börja om. Nu blir det ingen ljud. Men jag syns ju. Hur knäbbar gör det här? Jag tar med 67 Erik var väldigt, väldigt snäll. Säkert en av de snällaste personerna alltså jag har träffat. Han brydde sig om alla. Alltså verkligen alla. Han hade fullt sjå få tiden att räcka till. Kunna finnas där för oss alla. Så det kunde han nog bli lite stressad av ibland det där. Han har nog svårt att vara i sig själv och liksom få det där lilla lugnet. Se oss. Okej. Nu borde man se oss, va? Om vi sitter så här. Alltså. Ja. Okej. Okay. Du kan börja. Jag hör fortfarande dig. En gång till. Gillar du mina kläder? Åh oh, jävla. Jag fattar ingenting av vad du sa alltså. Gillar du mina nya skor? Åh oh, jävla vad svårt det är. Jag fattar ingenting. Vad tror du om mig i år då? Kommer jag springa på under 30 minuter på milen? Ja, det tror jag. Du kommer nog springa under 30 minuter. Vänta, tror du det? Ja. Ja, nu fattar jag vad jag säger. Inte hur länge eller hur långt det var. Kan du säga det en gång till? Vad
Jag går för cheerleading. Han kanske inte var så snäll mot sig själv som han var mot alla andra. Det är klart att frågade man hur ett lopp hade gått. Nej, han var ju knappast aldrig nöjd med ett lopp. Han ville alltid att det skulle bli bättre. Han har ju enorma krav på sig själv, Erik. Det hade han ju. Ja, han ville ju verkligen lyckas i löpningen då. Han ville ju ha på sig landslagsdressen någon gång. Är ni klara? Ja, härligt. Våra platser. Är jag på? Nej, riktigt besviken. Det är klart att vi pratar om att han var hård mot sig själv ibland. Och liksom, det kändes liksom ibland ganska lönlöst att säga till Erik att det var ju bra ändå att ta med det här. Liksom. Men det gick ju liksom in här och ut där direkt. Liksom. Och då fattar man att ja, okej. Låt det vara så. Jag ska göra en 31,5 så borde han vinna loppet. Och ja, mycket riktigt efter första varvet så stod jag där vid varvningen. Han kom förbi då, såg jättelätt ut, såg knappt ansträngd ut. Den Erik som har sprungit milen på ungefär 30 minuter. Ja, jag blev så glad så. Jag ropade på honom, det kändes okej. Det var bara tummen upp och ett leende. Så. Jag ser en massa folk som står i en ring först. Hur tog sig Erik förbi de här? Liksom? Vad stod de här när han var här också? Och sen när jag kom in i den här klungan med en massa människor som stod, då såg jag, det första jag såg var Eriks skor. Och då fattade jag direkt att det var Erik som låg där. Och då bara stannade och liksom kollade vad som hade hänt. Och försökte få kontakt med Erik, men det gick inte. Och så började ambulansen komma bort till Ängebron. Och... Har ni sett Erik? Men ingen hade sett Erik då. Och sen när jag kommer fram till ambulanserna där.
så ligger det en cykel omkullvält och så blir man så där egoistisk som man är. Åh, gud, skönt. Det var bara någon annan olycka. Och sen får jag se bakom så ligger Erik där på båren. Och ambulanspersonalen pratar om hjärtstopp. Och jag bara skriker att nej, inte min Erik. Jag kan inte leva utan honom. Och sen får ambulanspersonalen ta hand om mig för jag får inte gå fram till Erik då. Han tittade någon gång och då var ögonen helt... han tittade upp i himlen liksom, så helt okontaktbar. Och då kände jag, nej det här, det kommer inte gå. Han kommer inte tillbaka mer. Cyklar många gånger per vecka, som av oss gick nästan hela tiden. Jag brukar alltid gå med eller cykla efter när han sprang här. Det han gillade mest i löpning, det tror jag var gemenskapen. Han kunde ju liksom åka från, om man åker från Torsås till Kalmar, bara försöka distanspass på 70 minuter liksom. Få snacka lite skit efter passet och köra lite styrka ihop. Och... Så det var nog det som han tyckte var roligt också. Och inte bara tävlingen, utan det var alla vänner han fick där. Vi blev så tajta på så kort tid att vi liksom så snabbt blev så trygga med varandra. Och kände att liksom, det är vi liksom. Hur går plugget, Amanda? Går det bra? Hur går plugget, Amanda? Det är vi och så ska det vara liksom. Man saknar ju honom så fort man inte var med honom. Och det vet jag att han kände om mig också liksom. Ja, vi hörde liksom verkligen ihop. Erics resultat, vet du, jag tror det står
Här är ju lite från klubben. Du vet, det är alltihop här. Allt från han, vi ska se när det började. 2014 började. Cityvarvet. Och sen sprang han ju Lidingöloppet några gånger. Man tänker ju på varje dag. Man är arg också. Att Erik skulle gå bort av alla människor. Man kan inte fatta. Man är jättearg och man är arg på... på Gud, varför gör han så hemskt? Och man är arg på människor som... Alltså det kom in någon med alkoholförgiftning där och han vaknade upp och kunde gå hem. Liksom. Så elak och hemsk är man. Så man tänker, ja, han fixar det liksom. Men inte min Erik. Han är kommer alltid vara en förebild för mig om hur man ska vara som människa på alla plan. Han var ödmjuk och kunde se alla verkligen och få med alla. Han hade det mesta, Erik, som han själv önskar. Man väntar ju på samtal ibland som inte kommer. Och, ja. Jag minns ju Erik mest, det är ju när han låg med benen uppe mot väggen innan passen. Han började ju alltid rulla lite först och sen det sista då innan så slängde han upp benen då och skakade loss lite. Då kunde han ligga några minuter då, precis innan vi stack iväg. Han var min klippa. Var det något problem så pratade jag med Erik. Så blev allting mycket bättre. Vi pratade varje dag, Erik och jag. Thank you.